Oye, bueno, espero que se me hace otro con el film, en el sentido de... ¿Puedo fijar la film? Me gusta. ¿Puedo fijar la film? No sé si es el museo fixe y el toxo, es que es trano sonriso. Me estoy en mente bien, toxo. ¿Va? Pues estoy en bien, no sé, me estoy en mente. Ok. Ahora es que voy a hacer pop. Du får mig. Men jag måste ha bra på. Ja, då ska jag ha 30 stycken, 20. Nej, okej. Okay. Ja, släpp tillbaka. Ge mig dem. Där ja. Men ge fan, ge mig, kom igen. Du skyllde mig. Jag tog dem ju. Det gjorde jag inte. Men ge fan. Du skyllde mig 20 stycken, så det är bara ge hit. Hova in. Jag ska ändå fixa mitt game så. Nu ska vi se. Ska jag ha liv eller damage nu? Vad är det som, vem som gäller? Inte hur han är skit i fullt. Nej, vänta, vi ska ta lite lugnt nu. Vänta. Vänta, vi lite lugnare. Lugn. Ta det lugnt. Han ska köra då. Liv eller... kör han... Sådär då. Nej. Ja. Let's roll, mofo. Nu fick jag mindre damage, men det blir bättre så. Det finns det. Vad håller du på med? Eller kör vi sådär då? Det ser mycket bättre där. Vi kör en gång då. Vi kör tre gånger nu kör vi. Nej, men du ska ha hjälp på oss först. Ja. Ge hit dem. Jag vill få hämta egna då. Nej, man kan inte. Åh, vad jobbigt. Ja. Alltså, vad gör du? Ja, vad gör du i det? Ja, men kan du släppa några hjälp på? Jag kan inte recalla henne här. Släpp några. 10. Vad är det? Släpp 10 hjälp på oss. Nej. Men jag måste göra 3, ja. Och så hur många har du försökt bia in nyss? Nej, men det går inte att göra det här inne. Aha. Men släpp då, du kommer ju fail om inte du ger mig. När hugger jag huvudvalet? Kom igen då. Fan, spittar man? Du kan få den här boken av mig då. Där, då kör, nu kan vi köra. Det här kommer gå till helvete det här. Oh. Inte för mig, men för dig. Jag stundar först. Han har ju så mycket HP. Hur mycket HP har han någonting? Vad står det? 9 miljoner eller vad står det? Ja, man får inte stå. Jag tror inte så se på när han dödar dig. Jag stundar nu, kör. Nej! Han hoppar undan min stund, den jävla. Nej, kan vi döda lätt. Mm. Det stundar, vänta. Kör. Nej, men han hoppar ju undan bara den. Men du. Slå honom eller något. Varför står han? Nu, kör.
håller han på? Nej, inte så här får man inte fuska. Nej, men så springer han undan, vet du. Vi tar den här. Jag tror inte jag har lagat mitt gear heller. Nu stund jag. Kör. Är den här verkligen så svår då? Nej, vi ska inte säg ingenting för att vi klarar den här, för det kommer ju gå till helvete nu. Ja, nu kommer det gå käppet. Nej, alldeles, alldeles tyst. Då, vänta, nu. Men skadar ju nej. Titta! Så jag dödade ju med dig varsin och... Nej, men den vill jag ha. Lägg av. Ja, skämta. Det gjorde jag. Nej, vad gör jag nu? Nej. Han går ju efter mig. Köp han nu. Hur mycket? Allt. Stund nu. Kan du låta mig... Vänta. Vad är det nu? Jag har ingen liv här. Vänta, jag ska... Du har ju för fan pops. Ja, men det är ju på... Nej, men... Så dör du så är det fan sen. Nej, det gör jag inte. Nu stundar jag. Nej, det där får man inte. Nu kommer de här som skadar som krullturkar. Nej! Frozen. Stunna då, vet du! Åh, vad var det där då? För jävla invahid som... Där är det. Nej. Hej då, Alex. Finns på andra sidan. Okej. Nej. Nej, han skadade ju krull. Nu droppar jag in en stund här. Nu stundar jag. Stundar? Jag gjort det, men du såg och titta på bara. Han stannar där. Vad håller han på med? Han väntar. Nu stundar jag. Där kom stunden. Nej, men så lägg han där. Alltså, det är bara aktier för attackerna, typ. Ja, okej, bara då. Nu kommer de här. Nu stundar jag så kör du bara dem. Kör på hand där. Men! Nu stundar jag. Stundar någon sekund. Det går... Nej, det vi. Jag ska lägga ut det snart. Nej, det är den jävla wizard där! Jag lägger ut det nu, ja. Du vill döda den där, det är någon där, ja. Mer stund nu, lägga ut det nu, ja. Nej, det står den så jävla... Flash i kappen bara.
Nej! Ja, jag tror jag dog, jag fan vad rädd jag blev. Men det dör ju nu istället då, krull! Så dör du eller fan sen? Käft. Kom igen, nu kan vi nio. Vi njukar nio. Nej, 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 ta lugnt, lugnt, lugnt. Stund. Stund! Ja! Ja! Är vi inte klara, vi är inte ens klara, käft, lugn. Oh. Jag har en jävla film på i luren också, jag kan inte tappa ner nej, och kolla. Nej, nej, du gör ingenting. Jag har en headpot kvar. Jag har en pot kvar. Du får köpa sen med wipar. Ja, nära. Vänta. Nu stod jag. There are no more potions, hörde jag att de sa i lurarna. Lite såhär, Fy, en healing well där. Den spar man. Är det därför nej! Nu hoppar jag in i stunden, man. Är du beredd? Nu stunder jag. Du sa att jag får med svarta också. Ska inte du stunna, eller? Jag gjorde ju det. Nej, jag hoppar fram här, den turk. Jag stunder igen, var beredd. Här har du behöver, här har du ihop om du behöver. Ja, men nu, kör. Alltså, hans attacker är ju bara akta sig för. Hans, ja, men... Det är inga attacker han kan träffa, egentligen. Jo. Vi köper min stund nu, Kör då! Nej, så kör du inte då. Ja, men för att jag måste akta mig för attacken som skadar så mycket på mig. Nu då, nu kör vi. Nej, Alex. Alex! Stund! Han är stundad nu. Ge mig HP! Ah, men jag har ingen HP på det. Det finns en låda där, tunnor, två stycken. Tunnor också? Nu fick jag två, några fäga helt på sig. Heroic helt på sig. Ta sådana tunnor istället. Ja. Jag har en helt på kvar, en heroic. Nej! Fan är det där då? Akta dig! Nu vänta. Nej. Nu stundar jag. Han är stundad. Nej, jag är fast. Nu dör jag verkligen, nu kommer jag faktiskt. Kom till mig. Jag är faktiskt. Ooh. Jag ultar nog, nu ultar jag. Vänta, där, nu ultar jag. Stund. Nej! Nej, din jävla turk! Fy fan, vad skadad! Oj. Ja. Nej, vad nära vi var då! Jag hittar den nu. Oj, den där var fan! Stund, jag stundar nu. Jag ska gå och peta lite på honom, det skadar inte ett skit. Nu stund. Det finns, kolla den här uppe till, uppgrejer sig jag till, så tar jag från de här då. Vänta. Jag kör den nu. Nej, men vad fan! Jag måste ju ta den, jag går inte att ta den! Ja, då får du vänta. Köp han. Jag vill springa runt och ta den, ja. Det finns nog kvar i den. Jag ska hoppa in en stund nu, ja. Akta från där, nej, det är det som är så jävla jobbiga. Nej, men han drar upp med den slynan. Men vad fan, stund! Nej. Nu stundar jag igen. Nu kör. Jag måste ha HP när jag kommer dö. Vart är det? Vi springer runt. Fan, det är nära nu. Tänk om vi är klart på night, men inte så level 60. Mm. Nu då. Nu hoppar jag in en stund nu. Nu, var beredd på stund nu. Jag är fast. Nej, vad gör du?